Först så såg jag den när Ebba hoppade 50 på den i Borås i februari. Och det tyckte så väldigt bra ut. Så började jag intressera mig för den och har pratat med Ebba om att få pröva den. Och sen kom den till mig för några månader sedan. Och då är den först på en tävling hos oss på gården på Grevlunda. Med 30-40. Sen tog jag den till en tvåstjärnig tävling och då vann den Grand Prix där. Sen tog jag den till en trestjärnig tävling i Belgien och då vann den Grand Prix där. Och sen kom vi hit så vann den Darby här. Så den är verkligen fantastisk. Hästen står väldigt nära Ebba och hon har gjort ett fantastiskt jobb att bygga upp den här hästen. För det är inte den lättaste hästen. Jag har faktiskt prövat den två gånger tidigare i karriären och då var den... Ja, den var för svår helt enkelt. Men Ebba har jobbat länge med den och lagt ner fantastiskt arbete på den och... Hon är stor del i att hästen är så bra kapacitet, försiktig och smart, så att jag tror att den kan komma in ganska fort i toppsporten. Eller det har den redan gjort. Den är också en häst som är smart och den har mycket blod. Man behöver inte träna den speciellt mycket. Utan den hoppar på ett naturligt sätt, vilket gör att den kan mest gå i hagen mellan hävlingarna och joggas lite grann. Jag menar, de flesta riktigt bra Grand Prix-hästar kan också gå ett arm. Hur rankar du den här segern? Jag rankar den jättehögt, jag är superglad för det och jag har försökt vinna här så många gånger och aldrig riktigt lyckats, så att, jag är jätteglad. Vad säger du till Lise nu? Nu har ni varsin derbysegare. 1-1.